Två explosioner på två olika platser i Turkiets huvudstad Istanbul alltså. Mats Larsson, hur tolkar du det? Ja, det är ju flera attentat koordinerade, vilka som ligger bakom, såklart för tidigt att spekulera egentligen, men det känns spontant som att det är antagligen mer möjligen kurdiska PKK som ligger bakom ett sånt här attentat, som verkar vara riktat mer mot polisen än att det ska vara terrororganisationen IS. Jag tror att om det hade varit IS, de använder ofta självmordsbombar, och det blir helt enkelt ofta fler döda när IS genomför. Det var IS som attackerade flygplatsen till exempel. PKK har ju legat i krig med den turkiska regimen i många, många år. Det var sedan fred under ett stort antal år, men president Erdogan drog igång en offensiv mot PKK förra sommaren, och den konflikten har ju bara fortsatt sedan dess. Vi hade också det mycket dramatiska kuppförsöket i Turkiet i juli, som ju också har förändrat samhället och även det drabbat den kurdiska minoriteten i sydöstra Turkiet. Exempelvis många kurdiska tidningar som har stängt. Så att det finns en vrede bland kurder, och det finns en vrede bland PKK, vilket möjligen skulle förklara nattens händelse. Vad är bakgrunden till att just Turkiet har varit så drabbat av terrorattentat de senaste åren? Ja, det är egentligen bara att titta på kartan. Turkiet är gränsland till Syrien, och det har ju varit porten för IS-frivilliga som reser ner, har ju rest i regel via Turkiet. Turkiet har också på slutet gått in mer offensivt för att bekämpa IS och därmed dragit på sig deras vrede. IS har också genomfört terrordåd mot kurder i södra Turkiet, och även försökt dra in så att säga Turkiet i konflikten. Och sen har du den gamla konflikten mellan, som sagt, den turkiska regeringen och staten och den kurdiska minoriteten i sydöstra Turkiet. En konflikt som har blossat upp. Alltså, vi hade ju många attentat av PKK under 80-90-talet, ibland riktat mot turistmål, ofta riktat mot poliser, militärer, och det har varit tidigare PKK-dåd även under 2016 och 2015. Så att Turkiet är pressat på många fronter, dels IS och dels konflikten med